Välkommen till Dimson AB, specialisten på alla typer av takarbete. Vi utför både moderniseringar, montering, säkerhetsarbete och underhåll av högsta kvalitet. Som industriellt certifierade för höghöjdsarbeten är vi den perfekta samarbetspartnern för svåra och otillgängliga takarbeten. Vi monterar allt på taket, inklusive värmekablar, för kunder i Storstockholm och hela Mälardalen. Bland annat kan vi erbjuda kostnadsfri underhållsbesiktning och säkerhetskontroll av tak. Vi erbjuder även skräddarsydda serviceavtal för värmekablanläggningar. Ring oss när du vill ha hjälp av en riktig takspecialist.